Här kommer räddningen. Vi fick bryta in oss i en stuga här för att... Jag ramlade genom isen, körde genom isen. Här kommer räddningen. Huvudet kallt. Ja, in på akuten bara så får de kolla upp det. Ja då, de får kolla tempo. Ja. Vi sa att folk var lite nyfikna från förra filmen. Att, så kanske vi kan berätta lite ikväll hur det gick till. Det kan vi göra. Med själva badningen, ofrivilliga badningen. Ja. Och hur det gick för Bettan, som sagt, har de ju sett redan. Ja, hon går ju. Klockers. Men det vi ska få berätta, eller vi ska ju visa lite grann här hur självbärgningsarbetet gick till. Ja, av naturliga skäl så har vi inte så mycket, kameran försvann ju. Ja, min kamera försvann, jag tror den ligger nu antingen ute i skogen där, eller så ligger den på botten. Vad var det? Älven? Ja, typ. Sjöälv. Det där sjön går ut i älv. Men vi har ju lite från bärgningsarbetet och kanske någon bild eller någonting från kvällen finns det kanske också. Men vi var väl kanske inte, det var väl inte det första vi tänkte på att vi skulle filma. Men jag tror jag gjorde det när vi gick från helikoptern. Ja. Har någon svagt minne och... Ja, när vi gick ur helikoptern ja. Ja, det hade vi någon filmklipp på. Klart, det är inte det första man tänker när man är fokuserad på att överleva. Ja, när chocken börjar släppa. Ja. Ja, vi nötte på. Vi gör det. Sådär, nu är jag tillbaka nere vid Arksjön. Lämnade grabbarna där uppe en stund. Så tänkte jag ska prova fiska här. Det var lite trögfiskad efter att Lukas hade den stora bjässen, men... Ja, det är så ibland. Vi ser om vi lyckas få någonting här. Men jag tänkte att jag passar på att berätta lite grann. Vi har fått några... Folk har skrivit och undrat just när vi pratade om här med badningen. Vad som egentligen hände när jag badade för några veckor sedan. Och jag tänkte kan jag berätta lite kort om den resan. Vi var till en sjö som heter Talsvukkajärvi. Och vi körde egentligen via... En lokalt känd sjö som heter Lirrautas. Så vi körde förbi Lirrautas och fortsatte då genom skogen då mot Talsvukkajärvi. Ungefär 10 km körning mellan Lirrautas och Talsvukka. Väldigt kuperat terräng. Det var lite snö och ganska så stenigt. Så väldigt, väldigt ansträngande terräng att köra i. Men när vi kom fram till... till Talsvukkajärvi. Vi fiskade några timmar, väldigt korta dagar. Vi passade på att köra våran giveaway där vi lottade ut då blänken och mormyrska till en lycklig vinnare. Så efter det käkade vi lite mat, packade ihop. Det började skymma ganska snabbt och för att slippa köra samma väg i och med att det var ganska jobbigt terräng att köra i så tänkte vi att vi lägger om rutten. Och så viker vi ner mot Alajärvi som är egentligen en bit nedanför berget eller sjön som vi var i. Vi hittade några gamla spår som vi började följa när vi lämnade sjön och kom upp på fjället och där tog spåren slut och man hade drivit igen. Men då hittade vi en snitslad led som var märkt med reflexer. Den visste vi att den vek egentligen av från det mål vi skulle till. För vi skulle egentligen lida österut. Men då körde vi mot nordlig riktning. Då vi följde den snisslade leden.
Ja, vi bestämde oss för att följa den och se var vi hamnade någonstans. Den var helt ospårat den leden, förutom att den är snitslad, men där var det också väldigt jobbigt terräng i och med att det var lite snö. Väldigt stenigt och vi slog i en och annan sten där på vägen ner från fjällen. Vi kommer ner mot skogslandet och så kör vi ner mot den så kallade Tarrakoski. Då visste vi inte riktigt vars vi var på väg, vi bara följde den snitslade leden. Men då kom vi ner mot Tarrakoski. Och där var vi väldigt trötta, det var kolsvart ute, fast klockan var ungefär runt 3 på eftermiddagen. Trötta, utmattade efter en ganska jobbig körning, det är tunga maskiner att köra. Då tänkte vi att ja, men om vi rundar udden så kanske vi kommer ner och kör efter strandkanten mot Alajärvi. Men det var ingen bra idé där. Så när vi väl kom in i viken där i Tarrakoski började vi köra efter strandkanten. Och som tur så är vi någorlunda rutinerade. Så att även de som är rutinerade råkar illa ut ibland. Vi höll avstånd mellan skotrarna. Ganska långt avstånd mellan skotrarna. Så att jag körde först. Och när jag väl börjar komma som runt udden upptäcker jag att det kommer ånga ur isen. Och då förstod jag direkt att det är ingen is, att det är öppet vatten när ångan stiger upp. Så att då tryckte jag pluggen på skoten, järnet in mot land. Så på vägen mot land känner jag hur isen brister under skoten. Och då tänkte jag, ja, här kommer det gå illa. Men jag tog mig ganska nära land med skoten innan isen brast. Så att när skoten gick genom isen så hann jag väl stänga av den, men inte tillräckligt tidigt för att den inte skulle ta in vatten. Men jag stängde av den och då kände jag att jag bottnade. Att det var inte så djupt. Att jag inte var i strömfåran. Så att det var ungefär midjedjupt. Så att jag kunde stå på botten. Så på väg in mot land då, lite i panik, kallt om nedre delen av kroppen, så kom jag på, just det, jag har mina extra kläder i skoterlådan. Jag har en jacka och lite annat som jag kan ha på mig så att det blir varmt. Tyvärr hade inte jag dem i en vattentät påse. För att när jag var på väg in mot land så möttes jag av en iskant som vi skulle komma upp på. Så att för att inte iskanten skulle brista så la jag mig på mage på iskanten då. För att fördela ut min vikt. Men den brast i alla fall. Så det slutade med att hela jag var blöt och de kläderna jag hade med i handen var också blöta. Och då kände man lite där ännu mer panik. Nu jäklar är jag hela jag blöt. Men som tur han lyckas se när jag körde genom isen. Så han bromsade in i god tid och såg hela förloppet när jag gick igenom. När jag tog mig upp för iskanten. Så han stod ungefär 250 meter, 300 meter längre bort. Och väntade på att jag skulle ta mig upp. Så när jag väl kom upp på land där. Så håller jag kontakt med Lukas hela tiden. Vi pratade med varann. Och såklart, jag hade mina blöta kläder i handen. Hela jag var blöt. Och det var väldigt stenigt parti där på stranden. Så att jag snubblar, slår mina knän, jag slår smalbenet. Och samtidigt som jag känner hur kläderna blir hårdare och hårdare. I och med att det var 25 grader kallt ute. Kläderna frös ju för varje steg jag tog. Men jag tog mig fram till Lukas där. Och där började ju lite grann det här räddningsprocessen. Jag började klä av mig. Lukas letar fram lite kläder som han har i sin låda. De satt väldigt tajt på mig, men det var räddningen i alla fall. Jag tog på mig hans torra kläder, torra strumpor, plastpåsar över fötterna och sen tillbaka fötterna i mina skor då, som var blöta. Och klart, det fanns väl inte så mycket andra alternativ, men ja, så det egentligen det jag frös riktigt mycket om, det var fötterna. I och med att jag satte tillbaka fötterna i mina blöta skor som egentligen var mer eller mindre två isklumpar.
Men när jag väl kommit in i de här någorlunda torra kläderna så började Lukas då ringa till larmcentralen. Och jag hade väldigt svårt att få täckning. Jag provade också ringa med min telefon men vi kom inte fram. Men Lukas lyckades få täckning ungefär 30 sekunder. Och det räckte då för att komma fram till larmoperatören. De såg i koordinater var jag var någonstans. Och de fick höra vad som hände då. Att jag hade gått genom isen och att jag var frusen då. Sen bröt samtalet. Och då hoppades vi på att de fick med alltihopa. Och det gjorde ju de. Efter det började vi titta på kartorna. Var vi var och vad som fanns i närheten. Och då hittade vi en stuga i närheten som tur. Vi åkte dit ungefär 2,5 kilometer åka. Från där var vi gick genom skoten till stugan. Och vi tog oss till stugan. Så vi krossade rutan, tog oss in där. Gjorde en brasa i bastun. Och jag fick upp värmen i kroppen och framförallt mina fötter. Det var fötterna som var mest frusna. Det var de jag var lite orolig över. Så ungefär efter en och en halv timme då kom ungefär, ja, då kom ju helikoptern då och landade in i viken där de plockade upp oss. Och det var riktigt skönt. Det var en skön känsla att få hoppa in i helikoptern och veta att nu är vi på väg hem och nu behöver vi inte frysa någon mer. Så att det var en härlig känsla. Ja, så det var en liten tråkig upplevelse. Man får se det som en erfarenhet rikare. Och såklart man tänker då lite mer på vad man ska ha med sig nästa gång. Så att om det skulle hända igen så att man är bättre förberedd. Att man har kläderna i en vattentät påse. Att man har med sig sån här. Det finns sån här skor som inte tar någon plats alls. Som ska vara väldigt varma. Men som inte tar någon plats alls. Men det som egentligen var räddningen i det här fallet. Att vi inte båda körde ner. Är ju att vi oftast håller avstånd mellan skotrarna. När vi är på okända vatten. För just såna här grejer. Om någon kör igenom så finns det alltid en skoter kvar på isen. Som kan hjälpa till och rädda. Och larma för den delen. Så med det så vill man ju som passa på att tacka ändå räddningstjänsten, ambulansflyget och ja, alla som var involverade i att kunna hämta oss då från platsen. Och framförallt då stugägaren som vi bröt oss in i den stugan för att göra upp en brasa och värma oss, eller mig framförallt. Och såklart Lukas då som höll huvudet kallt och ja, hjälpte mig när det var som värst. När jag var i chock och frusen. Och, så jag är evigt tacksam honom. Så då vet ni hur det gick till i alla fall. Så vi får väl se att ta det lugnt där ute och vara försiktiga. Ja, så nu vet ni i detalj vad som hände den kvällen. Det jag körde genom skoten. Självklart var jag sjuk i och med att det var kallt och jag fick en influensa. Men vi bestämde oss att på måndag ska vi hämta skoten och det gjorde vi. Måndag morgon jag vaknade hade jag 39 graders feber. Jag tog 2 snabba Alvedon. Sen drog vi tillbaka till Tarakoski för att hämta skoten. Jag hade med mig en kollega, eller 2 kollegor då, Kim och Lenny då. Och såklart Lukas följde med. Så vi var 4 stycken som åkte tillbaks till platsen där jag körde genom skoten. Och där hoppade väl Lukas och Lenny in i vattnet med vadarna. Knöt fast skoten i skidorna. Och satt en stege under skoten så att vi skulle få upp den genom, upp för, över iskanten. Så att räddningsaktionen gick ju bra för skoten också. Vi boxerade hem den. Och där hemma då började jag att plocka isär den. Bort med alla plastkåpor.
bort med tändstiften och sen drog jag den torr några gånger så att jag fick ut all vatten då från motorn och insuget. Jag körde 556 i cylindrarna, den fick ligga över natten där så att jag kunde fortsätta dagen därpå. Den fick framförallt stå och torka väldigt länge. Några dagar fick den torken, 2-3 dagar innan jag ens försökte dra igång den för första gången. Men efter den torkade så drog jag igång skoten och den hostade några gånger, men den startade hur fint som helst. Dränerade oljan i och med att det var vatten i motorn, så självklart var det vatten i oljan. Jag gjorde ungefär 7 oljebyten totalt. Men efter 50 oljebyten började oljan vara ren, den kom klar ut. Annars kom det ut som en sörja. Så blir det när man blandar olja och vatten. 7 oljebyten. Då var oljan riktigt fin och bra. Och var det 4 oljebyten i växellådan. Och ja. Som ni ser så. Eller som ni har sett. Så går ju pärlan hur bra som helst. Hon klarade sig riktigt bra. I och med att skoten var inte helt dränkt i vatten, under vatten. Så att displayen och styrboxen klarade sig helt enkelt. Och det är tur att styrboxen sitter ovanför luftinsuget på motorn. Så att den var ju ovanför vattenytan. Ja, en bra maskin. Och den har klarat sig riktigt bra efter den här händelsen. Lite frusen var hon, men hon fick den kärlek hon behövde. Och kommer fortsätta få det.